Du lyssnar på Självtröst av Nils Nilsson. Skriven till Skurup antologibok Dunk Dunk. Texten läses av författaren. Har du någonsin varit med om en sån där obekväm tystnad? Det där fruktansvärda ögonblicket och tiden stannar upp och ögon möts och tankarna börjar snurra som karuselldörrarna i ett varuhus. Och du är beredd att säga, att göra. Vad som helst för att det ska ta slut. En tystnad som säger så mycket mer än allt småprat om väder och tv-serier, jobb och semesterresor. Den där outhärdliga spänningen mellan sekunden hissdörrarna stängs och sekunden de öppnas igen. Du stirrar rakt fram, så hårt att världen runt omkring dig blir suddig. Man kan höra allt. Varenda tarmrörelse, varenda hjärtslag. Du håller andan och ber en tyst bön om att ögonblicket ska ta slut. Och någonstans i din ögonbra, precis utanför synhåll, håller någon annan sitt. Vissa människor klarar helt enkelt inte av det. Den där spänningen innan förlösningen. En salivsträng som spänns längre och längre mellan två allt mer särade läppar. En födelsedagssång som aldrig börjar. Ett gummiband som tänjs lite, lite till och lite till och lite till och lite till. till spänningen är så stor att du tror du ska spricka. Det är lite så det känns varje år när familjen samlas för att fira jul. Och med familjen som är min fru och mina barn och min frus mamma och pappa och någon svåger och svägerska och deras barn. Och ytterligare någon moster och faster och någons ingifta mans barn. Och en himla massa andra människor som jag knappt vet vilka de är. Men som börjar fylla upp hallen i mina svärfredas lägenhet i den man att man nästan måste krypa på alla fyra för att komma förbi. Det är som att allt småprat, alla ord som strömmar ur alla dessa munnar när man står och håller i ett glas julmust och skakar svett i hand efter svett i hand. Vad det som sånt man säger och gör för att slippa den där obekväma tystnaden. Som kanske egentligen säger så himla mycket mer än allt samtal om tv-serier och semesterresor och vad stora era barn har blivit. Det är därför jag ibland låser in mig på toaletten. För att få lite lugn och ro. Det är som barn och ungdomspsykologerna kallar för självtröst. Det är den där lilla kicken fin som får tankarna att sluta snurra runt, runt, runt i ditt huvud. Det där lilla andetaget som gör att du kan dyka ner under ytan igen och fortsätta prata om TV-serier och din svågers nya bil. Det enda problemet är att i mina svärföräldrars lägenhet nu sitter en lapp på insidan av toalettdörren med orden ”låset fungerar inte” skrivet i vackra, snirkliga bokstäver. Om du är en psykolog eller från någon sorts samtalsgrupp och du frågar mig om jag minns hur det började, så skulle jag nog säga nej. Det är sällan man minns exakt hur saker börjar. Jag skulle nog säga att jag inte minns första gången, men första gången som jag minns så sa fröken åt mig att jag faktiskt får gå på toaletten om jag ska hålla på sådär. Och jag, jag fattade ingenting. Jag vet inte varför hon blev så arg eller varför alla i klassen helt plötsligt Fnissare och viskare och pekare. För jag menar, fram till dess var allting bara Hakuna Matata. Ena dagen är det leksaksbilar och dinosaurier och nyponsoppa till mellanmål. Och nästa dag är det en utpekad sexmissbrukare som behöver gå till barn och ungdomspsykologen och få en diagnos. Fast du inte ens är gammal nog att kunna stava till kompulsiv onani. Jag menar, jag kunde knappt stava till HEJ. Och det är ju bara tre bokstäver. Jag vet inte. Det enda jag vet är att ingen tycker det är speciellt konstigt att en liten pojke går runt med handen innanför byxlinningen dagarna ända och gnider sig mot ribbstolar och gosedjur. I alla fall inte så länge man har band på skorna. Sen, sen är det helt plötsligt en big deal. Ja, vissa biter på naglarna, andra skär sig i armarna med rakblad och vissa, vissa bara pladdrar på. Men det är egentligen samma sak. Det är bara olika sätt att dra uppmärksamheten ifrån den där tystnaden som hänger över en som ett svart moln i hissar och runt middagsbord och väntrum. Den där tystnaden som säger så mycket mer än ”Oj, vi fick lite snö idag ändå”. Eller ”Den här sillsalladen är jättegod och du bara måste smaka”. När mina föräldrar bråkade, då var det ingen som skrek eller kastade grejer. Det var bara ett tyst rum och surret från en fläkt. Det var bara ”Oj, vi fick lite snö idag ändå och den här julskinkan, den är jättegod. Du bara måste smaka.” Du vet min fru till exempel. Hon älskar parfymer. Och inte bara det. Tvålar och krämer. Förra julen, i julklapp, fick hon svettkörtlarna i armhållarna bortbrända med mikrovågor. Sjuksköterskan ritade ett rutnät i hennes armhåla och min fru Hon log mot mig så stort och sa ”Det här är den bästa julklappen jag någonsin fått”. Och tur det, eftersom det var hon själv som bestämde att det var det hon skulle få. Det är därför min fru är så lätt att köpa julklappar till. Varje år, i god tid, spetsar hon in sig på en ny tvål, en ny parfym, en ny hudprodukt, en ny olja. Hon plöjer igenom tidningar, artiklar, marknadsanalyser, Ibland sent på kvällen, efter att vi ätit middag och pratat om tv-serier och vad barnen ska ha för kläder på sig på utflykten, sitter hon framför datorn och värmer sig i skenet som framför en lägereld. Hon går på hudvård och doftmässor och undersöker vad som är i säsong. Tre månader innan jul har hon fyllat ner listan till fem kandidater. Två månader innan jul och bara tre återstår. Med en månads marginal, när affärerna är smockfulla av tomtar och All I want for Christmas is you och julgransdekorationer, så vet hon precis vad hon vill ha. Så jag och barnen, vi tar på oss våra vinterskor och vinterkläder och åker till närmaste köpcenter. Och mina barn, de springer före mig igenom de där roterande karuselldörrarna som ser ut som slussarna på någon sorts rymdfärja. Och varuhuset är fullt av människor som pratar och All I want for Christmas is you. Och vi köper det min fru har skrivit att hon vill ha i julklapp. Och fastän det är jag som har betalat för det och slagit in det så sätter vi ett kort på presentpappret där orden ”från barnen till mamma” står skrivna i vackra, snirkliga bokstäver. Och jag och min fru, vi har det helt okej. Okay. Jag menar, vi har ju inte skilt oss. Det är ju ingen lösning, som mina föräldrar brukade säga. Man kan inte förvänta sig att allt ska kännas bra i en relation. Att man alltid ska ha någonting att säga. Om du är en parpsykolog så vet du nog vad jag menar. Det fanns en tid där varje ögonblick vi spenderade tillsammans räckte för att fylla den där tystnaden. Då vi alltid hade någonting att prata om, att skratta och att gråta över. Men det är som att den där tystnaden, som följer en i hissar och på föräldramöten och akutmottagningar, sakta har börjat smyga in på vårt liv och lagt sig som ett svart moln över vårt köksbord. Och vårt sexliv, utan att gå in på för mycket detaljer, kan jag väl säga så här. Vilken högstadieelev som helst som någon gång haft en lektion i sexualundervisning skulle kunna räcka upp handen och förklara att man bara måste ha sex två gånger för att få två barn. Ah, jag skojar. Men ända sedan de där svettkörtlarna gick upp i rök är det som att någonting i mig inte riktigt orkar försöka längre. Ibland när vi ligger bredvid varandra i sängen tänker jag att jag ska känna den där doften. Hur de brukade lukta. Jag försöker se om sjuksköterskan möjligtvis har missat att bränna bort en liten bit svettkörtel. Men nej. Den enda doften det är doften av parfym. Eller tvål eller någon olja. Och det är inte min frus fel. Jag, jag har aldrig varit någon casanova. Aldrig någon vidare älskare. Det är därför jag hellre låser in mig på toaletten. För att varje gång vi försöker är det som att den där tystnaden lägger sig över rummet. Och det enda jag kan höra är mina egna tankar snurra snabbare och snabbare som karuselldörrar i ett varuhus. Eller en köksfläkt. Och jag vet inte vad hon tänker. Jag menar, jag kan inte läsa tankar. Det är som att vårt liv bygger på något osagt. Som att det finns någon sorts tyst överenskommelse att bara gå på. Och för att slippa se sanningen i ögat och göra någonting åt det, fyller vi bara tystnaden med en massa pladder. Gå till jobbet. Gå till skolan. Gå för till varv i mataffären. Gå runt och runt och runt. Gå hem. Ibland, ibland står jag bara inte ut. Jag bara klarar inte av att prata med dem. TV-serier och TV-serier. Min fru och jag. Vi ser någon film om ett mentalsjukhus där patienterna gungar fram och tillbaka i sina tvångströjor. Och min fru, hon skrattar och säger att hon inte förstår varför de alltid gör så i filmer. Och jag, jag förklarar ivrigt, kanske lite för ivrigt, att det är för att gungande rörelser stimulerar vestibulapparaten, alltså örats balanscenter, och minskar blodtrycket och sänker din stress. Det som barn och ungdomspsykologen kallar för självtröst. Ja, somliga gungar fram och tillbaka. Andra låser in sig på toaletten. Ibland, ibland vissa kvällar. Kvällarna när den där tystnaden blir så tät att jag knappt kan andas, så går jag från bar till bar med telefonen tryckt tätt mot örat och låtsas att jag letar efter någon. Allt för att inte låsa in mig på toaletten. Men ibland, ibland klarar jag bara inte av att kämpa emot. Som när jag sitter på ett föräldramöte och man pladdrar på om barnen ska äta mer eller mindre vegetarisk mat och klockan på väggen tickar ner så otroligt långsamt. Och allt jag vill är att springa ut ur rummet. Men det får man inte. Det är den där tysta överenskommelsen som vi alla har gjort. Och ni vet hur det är på sådana möten. Varje gång det känns som det ska ta slut är det alltid någon som räcker upp handen. Någon som inte klarar av att det blir tyst. Som bara måste lyfta någonting jätteviktigt som den har tänkt på. Så istället ursäktar jag mig och säger att jag behöver gå på toaletten. Ja, några klämmer på stressbollar eller tuggar tuggummi. Andra låser in sig på toaletten. Det barn och ungdomspsykologen kallar för självtröst. Så du kan förstå, att på julafton när jag läser den där lappen på insidan av toalettdörren med orden ”låset fungerar inte” skrivet i vackra, snirkliga bokstäver, så får jag en mindre panikattack. När jag inser att jag kommer vara fast en hel helg med småprata om tv-serier och julmat, på min svågers nya bil, så vill jag nästan börja gråta. Och senare, när vi sitter där, i högar av sönderrivet presentpapper, efter kalanka som ingen egentligen tittar på, efter att barnen har lagt alla sina leksaker i en stor hög, efter att jag har tackat för mina strumpor och mina pocketböcker, det är då min fru till slut öppnar paketet med etiketten Från barnen till mamma. Och trots att det är jag som har valt ut tvålen och betalat för den, slagit in den och själv skrivit det där kortet från barnen till mamma. Trots att det är så vi alltid gör kan jag inte låta bli att känna en stingande orättvisa när det är barnen som får kramarna och tacket och jag själv får sitta på soffan bredvid min svåger och lyssna på honom pladdra på om sin nya elbil. Och julafton fortsätter och julafton fortsätter och julafton fortsätter. och Allt prat om tv-serier och allt prassel från presentpapper och vi ska till Alperna och all I want for Christmas is you. Och alla hundar som springer runt mellan stolarna och barn som inte vill gå och lägga sig och kusiner som dricker tills någon säger nu får det nog räcka va. Och all julmat. Kan du vissla Johanna? och Har du sett den här serien på Netflix? och Hur går det på jobbet då? Och, Varför har de tagit bort alla de godaste bitarna ur alla dina asken allt detta oljud snurrar i mitt huvud som köksfläktarna hemma i köket när mamma och pappa petar runt i maten utan att säga ett enda ord. Och allt jag vill är att försvinna. Allt jag vill är att slippa tänka, att slippa vara runt folk. Allt jag vill är att få den där endorfinkicken. Den här korta, korta ögonblicket och allting tystnar. Det första rakbladstunna snittet i armen. Det första andetaget efter dyket. Och sen, sen känner jag en väldigt trötthet lägga sig över mig. Och sen när jag vaknar och det är dagen efter, tidigt på morgonen, och när alla svärföräldrar och min fru och alla barn och kusiner och morbror och svåger och svägerska ska gå till julottan, då stryker min fru sin hand över min panna och säger Din stackare, du får väl stanna och vila upp dig då. Om du är en kinesisk hacker och du avlyssnar mina svärföräldrars hem via våra telefoner, Kanske du hör ljudet av stoj och stim och kläder som kläs på och skor i hallen. Du hör mig säga hej då till min fru. Du hör mina barn ropa hej då pappa från hallen och du hör mig svara. Du hör ljudet av nycklar som vrids om i dörren. Ge det tre minuter. Hör mig, mina fotsteg tassa över golvet, bort till fönstret. Min familj. Alltså min fru och hennes syskon, mina svärföräldrar och mina barn. De blir mindre och mindre för varje steg de tar. Och snart är de så små att de helt försvinner. Och sen lägger sig den där tystnaden över rummet. Och någonting i mig börjar klia. Om du är en kinesisk hacker och spionerar på mig genom min mobilkamera kanske du kan se mig gå in på toaletten. Vilken högstadieelev som helst som har fnissat sig igenom en sexualundervisningssektion skulle räcka upp handen och säga att det är en dum idé att använda tvål som glidmedel. Men sitt inlåst i dina svärföräldrars lägenhet en hel helg och du kommer börja få alla möjliga sorts dumma idéer. Med 24 vuxen film öppna på telefonen och händerna klistriga av julklappstvål är det ett riktigt cirkustrick att få allting att klicka. Jag står i duschen och känner det behagligt varma vattnet följa över mig. Då och då kastar jag en blick på den där handskrivna lappen på dörren och tänker som du gör nu, att det här är en dålig idé. Men lev med den där obekväma tystnaden tillräckligt länge och du kommer göra vad som helst för att slippa kvar i den. Det psykologerna på BUP kallar för självtröst. Och medan en annan boll svull en renrakad gorilla till snubbe sätter på en stönande tjej på skärmen, så öppnar jag flaskan till den där doftvalen med en hand och fyller en sån där kartongtub som finns i mitten av en toalettrulle med den. Och ja, jag försöker fokusera. Men hela tiden spetsar jag öronen så som rådjur gör när de lyssnar efter knakande grenar eller andra tecken på rovdjur. Och den där snubben, den där snubben i filmen, jag hör hur han pratar. Han frågar om hon tycker om det. Om det känns bra. Om hon är hans lilla tjej. Han frågar det om och om och om igen. Och jag, jag försöker hänga med. Men tvålen, den rinner ner från mina händer och gör badrumsgolvet halt. Och jag känner mina fötter halka lite. Och jag inser att det kommer bli svårt att förklara för min fru varför jag nästan tagit slut på hennes julklappstvål. Och den där kartongtuben. Den blir bara en enda blöt sörja. Inte sådär där att gnida sig mot. Inte som en ribbstol eller ett gosedjur. När jag fortfarande hade kardborreband på skorna. Och den där tjejen, hon svarar att ja, hon tycker om det. Och medan jag lyssnar på deras samtal, om man kan kalla det för det, så slår det mig helt plötsligt att inte ens den här snubben och den här tjejen klarar av att vara tysta. Till och med de behöver svar och bekräfta sig på att ja, du finns och ja, du har en påverkan på världen. Om du någonsin varit i min sits, eller om du någonsin gjort ett pass, så föreställ dig då att bläddra igenom videos med en hand utstickande från duschvattnet, medan du samtidigt söker få en blöt toalettrulle fylld med tvål att stanna kvar under dig. Medan du balanserar hela din kroppsvikt på den andra armen. Pressa händerna så hårt du kan mot det hala på slinet för att inte tappa balansen. Och I takt med att du börjar skaka sprids vibrationerna upp mot den där lilla plasthyllan i duschen där man förvarar alla shampooflaskor. Och schampoflaskor. den står fortfarande med locket öppet och doften av artificiell hallon är så stark att du börjar må illa. Spola tillbaka videon om och om igen för att hitta den där perfekta bildrutan, den där perfekta sekvensen. Dina fingrar har lämnat tvåliga fingeravtryck på skärmen och när flaskan med dofttvål tippar över och innehållet rinner ut över dig och badkaret, då hjälper det inte hur starkt din bål är. Då hjälper inte alla de där yogapassen. kände den artificiella smaken av hallon i din mun. Om du är en kinesisk hacker och du spelar in allt detta för att utpressa mig senare, ha lite medlidande. Sitt inlåst i dina svärföräldrars lägenhet tillräckligt länge och du kommer få alla möjliga sorts idéer. Så när stunden kommer och du gnider dig in och ut mot den där våta med machésörjan som alldeles nyss var en kartongtub full av tvål och du plötsligt känner en stingande smärta inuti ditt urinrör, då är det redan för sent. Det finns en anledning till att de flesta tvålar, schampoflaskor, oljor kommer med en varningsetikett som lyder ”Endast för utvärtes bruk”. Om du måste justera din hand, den du balanserar på, för att den glider runt på det tvåliga golvet, kanske du ska överväga att backa ut nu, innan allt blir värre. Om du reser dig upp och du och gorillan pumpar er sista penetration i synk och tjejen börjar skaka i en fejkad orgasm och din fot halkar och dina ben sträcker sig i en onaturlig vinkel och du hör ett knakande ljud följt av en stingande smärta i ditt mellangärde borde du kanske värmt upp innan. Om ejakulationen inte känns som du förväntar dig, om istället för att kännas skönt, det skär som ett rakblad. Då kanske du ska vara tacksam över att ditt huvud dunsar ihåligt mot badkarskanten innan det knäcks mot badrumsgolvet och allting blir svart. Om du är en kinesisk hacker så kanske du nästan ramlar av stolen när du ropar ”Guilao, gui lao, gui lao. till dina vänner, och de kommer rusande in i rummet. Kanske ser de mig ligga på golvet, medvetslös. Kanske ser du bara att takfläkten snurrar runt, runt, runt. Och kanske, kanske efter vad som känns som en evighet, hör du ett ljud bryta den där obekväma tystnaden. En nyckel som vrids om i ytterdörren och sen ljudet av vinterskor och glada röster i hallen. Så ja, jag tror det kan förbli osagt. En sorts tyst överenskommelse. Att när min fru och min svåger, mina svärföräldrar och mina barn, kusinerna och mostrarna och den ingifta mannen och hans barn och ytterligare någon moster och faster hittar mig liggandes medvetslös insmätad i min frus julklappstvål med en vidkladd döende sperma på badrumsmattan bredvid en hög blöt med maché så kan det uppstå vissa spänningar i relationen. Det behöver du inte ens vara parterapeut för att förstå. Då är det ingen som vill prata om tv-serier eller semesterresor. Och jag tror det kan få bli osagt att när jag blev avsläppt på akuten så följer min fru inte med mig in. Om du någonsin försökt tvätta bort en riktigt envis fläck från ett lakan eller dina kläder kan du säkert förstå mitt dåliga samvete när jag tänker på min svärmor gråtandes på knä mitt uppe i att försöka skrubba bort sina nya barnbarn från badrumsmattan. Och när jag senare får frågan av någon samtalsledare, eller en psykolog, eller min fru eller vem som helst. Vad tänkte du egentligen? Så blir det en paus. En sån där obekväm tystnad. Och jag hör köksfläkten hemma hos mina föräldrar börja snurra runt och runt och runt. Och jag känner det där gummibandet tänjas lite till och lite till och lite till. Och lite till. En salivsträng som spänns längre och längre. Tunnare och tunnare mellan två allt mer särade läppar. Och när den knappast kan spännas längre, när den är precis på bristningsgränsen, då rycker jag upp mina axlar och säger